hörde mamma prata igår. Det finns de som vill göra henne illa. Du ska inte oroa dig för det. Lovar du att inget kommer hända? Jag lovar det. Hej mamma, vi är i parken. Titta! Nathalie! Hon har hängts ut i media. Hon har en hotbild mot sig. Hon jobbar åt Säpo. Skulle SAS-utbildade militärer ligga bakom bortförandet av min dotter? Alla kan köpa. Jag får sätta ihop en grupp militärerfarenhet. Vi ska hämta Nathalie. Vi ska hämta din dotter. Carl, jag kan inte hjälpa dig om du jobbar ensam. Vi hörs. Carl, this has gone from madness to a suicide machine. Du gör allt för min dotter, har jag hört. Jag är hennes gudfar. Du är hennes gudfar för att jag bestämde det.